med Charlie med Dangerous. Varsågod, Fredrik Käppel. Ja, Charlie. Förra veckan så hade jag lite problem med ditt låtval och din dans och sådär, men den här veckan så känns det som att den där Charlie som jag tror på som en blivande popstjärna är tillbaka. Du får en sån himla pondus i den här genren, den här lite mer rockiga genren, så jag undrar om inte du egentligen borde ha lite mer rock i din pop. För det känns som att du verkligen landar här. Jag håller med. Jag håller också med. Kanske en ny modern Per Gessle här ikväll, skulle jag vilja säga. Alltså, du är ditt rätta element med gitarr och allt. Det är fantastiskt att se. Och sen så är det ju så här att när låten kanske är lite trött, men ditt framträdande och prestation var riktigt, riktigt bra. Mm. Vem är det som gör dina dansmoves? Är det du som tar på dem själv? Ja. Det som jag tycker är kul med dig är att du blandar ju rock, pop och lite hiphop moves. Det känns naturligt. Det är ganska svårt att få till. Fusion. Jag tycker det är bra. Ja. Och jag håller med Nicky att jag tycker att traditionell rock skulle funka ännu bättre för dig. Men annars var det bra. Tack så mycket.